Vi lägger oss lite här bak. Vi är tvungna att hamna just bakom de här. Ja, det gör väl inget. Kommer du inte bara titta på dem? Titta inte på dig, Arne. Någonting. Upp, vad jobbigt. Ja. Invigningen, och vi ska göra det i sann Stig Söderqvist anda. Och allt du kan. Sommartider, hej, hej, sommartider. Släppa mig, släppa mig ibland. Åh, som är sommartider. Sommartider, hej, hej, sommartider. Nu så har vi en ny man på dagen.